W2, V55 och V33. Assa Regnbloms hopp, 12 hästar bakom bilen. De kommer ur svängen och har nu 100 meter till start. De är iväg invändigt, White House Express utifrån snabbt, 4 Mr. Perfect. 4 Mr. Perfect provar mot ledningen, White House Express provar också. 4 Mr. Perfect tar hand om ledningen. I rygg där ett White House Express, vi har fram i spåren nummer 8, Magnifik Brodde. Vi har där också i ett andra spår nummer 3, Michelangelo Ås. Då pressar nummer 8, Magnifik Brodde på led, mot ledningen. Tar också över den, hängandes i spåren är nummer 7, Elite Håleri. Du har bakom sig 5 och Tjongo Face. 500 meter öppnar vi där på tiden 1.10,3. Då kommer nummer 3 Michelangelo Ås och tar över ledningen. Lämnar Elite Håleryd första häst i andra spår. Kvar i spåren nummer 5 och Tjongo Face som är på väg framåt. Vi tittar i det tredje paret utvändigt. Andra paret utvändigt är Alexis Cubano. Har bakom sig nummer 2 Shocking Superb. Vi har där på innespåret också nummer 1 White House Express. Längre ner i andra 9 Mr. Golden Quick som nu är på väg fram i tredje. Förbättrar sig längre ner också i andra Angel of Attack och 12 Linus Boy. Samtidigt som nummer 3 Michelangelo Ås kommer upp till passering 1000 meter. Han har avverkat dem på 12,9. Upp på utsidan får han nu med varvet till mål nummer 9 Mr. Golden Quick. Rygg på ledaren, Magnifik Brodde har och Tjongo Face på sin utsida. Där följer paret 4, Mr. Perfect, Elite Håleryd. Då påbörjas ett avancemang. Först ut är nummer 10, Alexis Cubano. Följs av Shocking Superb, Angel of Attack, Linus Boy. Ut på den sista bort i långsidan, Michelangelo Ås leder. Har Mr. Golden Quick på utsidan. Rygg på ledare Magnifik Brodde. Alexis Cubano kubbar på ut i tredje. Har bakom sig Shocking Superb 11. Angel of Attack och nummer 12 Linus Boy. Ett väl samlat fält. De går in i slutsvängen med Michelangelo Ås främst. Mr. Golden Quick. Fast i bakfickan nummer 8 Magnifik Brodde. Vi har Alexis Cubano i ett tredje spår. Shocking Superb följer med bra. Letar lucka längre ner mellan hästar 1 White House Express. När vi nu har upploppet kvar med nummer 3 Michelangelo Ås kommer in främst. De jagar där utvändigt. Det är nummer 10 Alexis Cubano som närmar sig i banan. Ännu längre ut kommer också nummer 2 Shocking Superb. Michelangelo Ås, Shocking Superb kommer att närma sig. Men han gör det förgäves. Nummer 3 Michelangelo Ås, Örjan Kihlström innanför 2 och 1. Diskvalificerad nummer 11, Angel of Attack. Så jag med Assar Engblom som har doterat det här loppet och säger Assar år 2019s upplaga. Ett rivig inledning blev det. Ja, verkligen. Det var ett rivigt lopp. Men du hade egentligen klart för redan varvet kvar så där vinner Örjan och det. Ja, det formade sig som man kunde tro det. Ja, absolut. Hör du Daniel Redén, vilken stallform. Ja, 3 segrar idag. Ja, det är fantastiskt. Tyvärr galopp med din egen häst inom V4. Nej, hon ägnar sig åt galopper. Det var Täby som gällde. Men vad var det med om galopper förut och du har vänt? Hon kommer tillbaka. Kul också att du är med och delar ut priset då. Vi hoppas ju kanske att... Nej, det var inte Daniel Redén. Vi trodde det. Men vi kanske har någon annan från Stan Redén. Ja, Assar Engblom. Här har vi ägaren till... Ja, vi vänder oss och får stort grattis. Tack så mycket. Ja, vilken fin häst. Fortsatt tävlar fantastiskt bra. Ja, han sköter sig bra hästen. Han är riktigt fin form för dem, så det är väldigt kul. Har ni ägt honom hela vägen? Ja, hela tiden. Åker ut och hälsa på och så? Jag försöker åka ut en gång i veckan och köra honom lite grann. Så det är riktigt skoj det här. Har du någon gång kört lopp själv eller? Aldrig faktiskt. Är det spännande att kanske prova? Nej, jag lämnar det åt Örjan. Du nöjer med farten i tärningen? Ja, precis. Stort sett så lycka till med honom fortsättning. Jag ska ta namnet också. Simon. Grattis. Är du skötare också kanske?
Ja, härligt. Och du heter? Isabel. Mer? Eriksson. Ja, från Vemdalen. Exakt. Ja, hörru du, vad ska vi säga om stall Redén då överhuvudtaget och hästarna idag? Vi har en jäkla form i alla fall. Ja. Du själv också kör ju ganska frekvent. Ja, lite då och då i alla fall. Ja. Och systern är i Nya Zeeland, i Australien kanske? Australien, ja. Det går bra för henne. Hon vann lopp nyligen, så det går bra. Stort grattis och hälsa Daniel naturligtvis. Det ska jag, tack. Och så har vi Örjan då. Kan vi snacka om huvudman idag? Tre seglar inom V75, Örjan. Inledningen, du fick gasa på lite. Ja, han öppnade helt okej med och varit lite körning från början. Men ja, det kom till ledningen och det var ju tacksamt. När du sitter med honom så här, har du följt koll på hur mycket som finns kvar? Det var ju hästar som kom fort där, en bra tid, första tusen också. Ja, det kom hästar bra till slut ut i banan, men han gick undan på bra sätt själv också och det var ju aldrig någon riktig fara. 1003 nu, med den här 1002 alltså då. Då är på väg mot rekordets Johanssons 1006. Ja, det var ju närmast lite grann i alla fall. Ja, det är ju skönt, den där siffror vet jag att du inte bryr dig så mycket om, men det är väl kul när du får visa upp och välkommen tillbaks. Tack så mycket. Stela Stall Redén längtar väl trav Sverige efter med sina fantastiska hästar. Tack för idag, alla ni som har varit hälsa på oss idag, och välkommen åter nästa onsdag där V86.